Eller kan vi gå igenom med outro? Eller kan du spela upp det eller vi säger vad outro-grejen? Ja. Det är det som står där. Ja, exakt. Men vi kör det ganska typ. Sloppy. Exakt. Ja. Väldigt. Jag tänker det här var en köttig notering. Ja, jag tycker det. Väldigt hängigt. Men det är lite vi. Ja, så ibland, jag vet inte, vi... Den där grejen, den höll vi ut ibland. Och ibland så var det bara kort. Kort. Vad tycker vi? Men ni får testa er fram. Vad ni känner för. Ahlan wa sahlan. Mitt namn är Bamsha Milashari, 26 år, född och uppvuxen i Akalla och grundare av musikrörelsen Harakat. Andas mellan ruschen är ett citat skapat av min syster Aileen Milashari. Jag tolkar det som att man befinner sig i en intensiv period med många bollar i luften och där man inte riktigt hinner checka in sig själv. Våren 2022 fick jag ett bidrag från konstnärsnämnden och då möjligheten till att förverkliga en dröm. Det är ett projekt där jag fått samarbeta med 12 musiker, 2 poeter och sedan skapa 4 fullbordade låtar. Det finns en bild av oss musiker, att det vi gör är som en dans på rosor. Men det vi skapar kommer från vårt hjärta, vilket innebär att vi ibland hamnar i situationer där rädsla och osäkerhet tar plats. Tänk inte för mycket, utan låt oss gå på känsla. Det är verkligen du när du säger jag går på känsla. För känslan ska finnas där för att jag ska kunna göra det som känns rätt. Mm. Och den känner jag har ju också varit lite upp och ner. Definitivt. Kring ja, men din medverkan. Mm. För jag kontaktade ju ändå dig först. Mm. Och ville att vi skulle koka ihop någonting med det här projektet. Mm. Och så har ju liksom... Jag kommer ihåg bara dagar innan första repet. Mm. Så var du så här liksom... Jag tror inte. Nej. Jag tror inte det här liksom... Det känns inte rätt. Och jag känner mig inte... Jag vet inte om det handlade om att du inte kände dig trygg. Eller att du hade material. Alltså det är åter... Ursäkta att jag avbryter. Men det är återkommande mönster som jag har haft tidigare i mig själv. Liksom, där jag så här... Okej, nu är det här på riktigt. Då tar jag steg tillbaka. Och bara... Här är jag trygg. Mm. Men den här gången var det så här... Du var så pass... du var en bra lagspelare. Så jag, du förstod mig. Yeah. Alltså du bara... Men kom och bara känn efter när vi jammar och sånt där. Mm. Du lät mig göra, du sa inte så här antingen eller, utan du hade det öppet för mig, det fönstret liksom. Mm. Och det är jag fett tacksam för att när jag kom där, då bara, det är ju det här jag älskar, för jag bara satt så här och du dansade. Så det var så här, let's do it. I denna enorma kollektiva samling har syftet varit att följa varandras musikaliska bakgrund, erfarenheter, känslor, hitta ett gemensamt språk. Och därefter tagit steget vidare från idé, repetition, inspelning till Harakats första musiksläpp. Andas mellan ruscherna. Andra vända med bara en sån bryck. Spelar du in nu också? Ja, men jag hörde inte. Den kommer inte höra det. Du viskade till mitt öron. Men är du mottaglig? Kör andra den med bara. Jättefin. Solen är oss samma igen. Marken fångar inte sten. Men är du mottaglig? Tidigare i maskeri. Och man kan då få liksom
refrängen igen med bara en ny smak liksom. Oh, ja. Men då tänker jag också om refrängen är, om den, för den passagen där eller den ackordsföljden är ju ganska hög intensitet. Ja. Kommer det passa då bra med att det bara är en vocal som sjunger ser du? Eller vill man ha det då, jag tänker bara ljudmässigt så här. Ska det vara en kör då som sjunger det? Ser du? Ja. Det är nog bara, det är nog bara att prova. Sången, blir den liksom lite mesig då när den bara är... Ser du vad det kanske är... Fast den kan väl vara chill ändå. Ah, alltså, det kommer ju lyftas bara av att liksom, det är en annan flavor. Exakt. Ja, men det är sant. Ja. Okay. Jag blir bara orolig att det blir för stort gap. Det är det jag tänker på. Men det kanske det inte blir. Testa. Ja, tycker alltså, jag break. Testa då. Ja. En, två, tre. Det var nice med Maj-grejen. Ja, fett nice. Okej, Maj! Du ville berätta hur du kom fram till det. Ja, jag lyssnade på... Precis när jag var på väg till repet så lyssnade jag på Nine Spark Riots, om ni vet. Emanuel Haile Mariam. Jag vet inte hur man uttalar hans efternamn, men det är en gitarrist i Stockholm. Och det, det påminner lite om, på något sätt... om samma grej, att man, för först, det vi gjorde först var att jag solade bara över tre ackord, A, moll, B, moll, C, moll. Men man kände att man ville typ gå ut från det typ, och göra... Jag tyckte det var väldigt skönt, väldigt förlösande. Vad tänkte du på? Nej, jag tänkte bara på why. När jag kommer in den första såhär, det är ingen skoj när det kommer till det här, boy. Enda moden på hela den här grejen. Då tänkte jag att går vi ner för mycket där då, eller? Nej. Vi har inte kommit dit än, kanske, i låten, eller hur? Vi har inte riktigt gått igenom. Det ska vi ta. Ja, vi ska ta det. Det är den. Den är nästa på listan. Ja, men då så. Du vill ha en till där, eller? Alltså jag vill, jag tänker inspelningsmässigt så vill jag liksom att bara jammet fortsätter och det är liksom why och sen liksom... Ja, men då så. Bara fade. Då ska jag hitta på massa grejer jag vill säga då. Alltså så här, emellan då. Why, boy. Det finns inte bina om du vill. Du vet, man kan göra vad man vill. För då kommer liksom fokuset vara på att du kanske lägger lite kör som sjunger liksom why, boy. Och sen får du göra lite vad du vill. Harakat är för mig Sibelius gånger 26 i Akalla. Det är platsen jag vuxit upp på och som gjort mig till den jag är idag. I denna byggnad finns det endast hyresrätter. Jag tänker att Harakat är just det, fast med mig som hyresvärd istället för svenska bostäder och där alla människor som jag träffat sedan 2016 kommit in och ut. Jag snackar musiker, tekniker och våra magiska gästartister som har en stark koppling till blåa linjen. Vissa har bott där under en längre tid och vissa under kortare. Skulle du som gäst gå in på Sibelius gånger 26 så är varje lägenhet unik med dess doft, rörelse och kultur. Samma sak är det med människorna som varit med i Harakat. Alla är vi olika, men vi har något starkt gemensamt. Musiken.
Men då är vi kvar där nere. Ja. Vi fortsätter med den, nej? Ja, exakt. Okej. Det är att när ni lägger den och att du sjunger på det innan vi är här nere, jag tycker det är så... Jag var lite tveksam igår att så här, limma det eller inte, men det är nice. Men under instrumentala partiet när du ville att vi skulle lira på, liksom, ja. Kommer det vara blås där? Eller är det... Ja, blås och kör, ja. Som framförallt tar över. Då innan det så är kanske lite kör med Sara, men sen kommer Sara försvinna, men då blir det här stora som öppnas. Så sjunger vi tillsammans. Ja. Vi är inte samma. Har aldrig varit samma. Vi är inte samma. Kommer aldrig bli. Jo, alltså det kommer ju vara sång, men just alltså det kommer inte vara Sara som sjunger då, utan då är det kör. Okej, det är med kör. Ja, det är när blåset kommer och hela regngrejen. Vi kör från Sara när du sjunger. Det är inte samma. Nej, i det stora hela är det jättebra. Men jag måste bara tänka bort att vi kommer också lägga på en massa kör och blås. För det är som att jag vill ha ännu mer kräm. Jag vill ha ännu mer ös. Det är lite för det är lite för mjukt. Om det ska på. Men är det bara i det partiet där? Alltså, ja, men solot liksom, och sen refrängen också. Rapatapapa. Bam, alltså lite mer, istället för lägga, pling, pling, lite kanske mer rytmik, jag vet inte, lite mer perkussivt. Det fanns någonting i det här projektet, eller det här samarbetet med dig egentligen, som inte har funnits i andra projekt jag har gjort. Och det är typ att jag har känt mig trygg. Sen så var det ju en text som jag hade skrivit innan, som inte hade någon musik till, som jag är... texten eller poesin i början av låten.
Och sen så har vi bara byggt på. Och det här vi inte samma, det ju kom du ju på. Mm. Alltså jag hade inte tänkt att vi... Jag hade inte reflekterat så mycket över texten i sig själv. Mm. Utan jag, det var bara liksom separata anteckningar som jag hade gjort under år 2018. Som jag satte ihop för att de passade med varandra. Mm. Det var någon typ av tema för det året, mm, kanske. Det var revolution och kärlek. Yeah. Och sen så hade jag släppt det bara. Och sen så... Var det du som liksom kom på refrängen egentligen? Mm. Yeah. Så, nice. Så det har verkligen varit någonting du och jag har kommit fram till. Verkligen. Jag älskar det när det där händer. Om man bara får inflika lite. Alltså när det är så här, typ man har skrivit en text, sen den ligger någonstans i garderoben, yeah, så här, i alla fall för mig. Sen helt plötsligt så sitter man och den bara dyker upp och bara, ej, den här skulle vara fett nice nu. Mm. För att man tänker att den ska bara samla damm i garderoben, yeah, du vet. Yeah. Men sen får man användning för den och det var värsta värstingtexten. Ja, verkligen. Tack. Som rasifierad musiker med föräldrar från Iran har jag under majoriteten av min musikaliska resa befunnit mig i rum med en oerhört låg representationsnivå. Det har alltid luktat homogent, vitt och mansdominerat. Då var jag blind nog att se det, men idag förstår jag att mina tidigare upplevelser lade grunden till harakat. En rörelse där jag inte överger mina musikaliska rötter för att efterlikna majoriteten, utan istället ge plats och utrymme för rytmer och melodier som kommer från hjärtat. Kommer av mig från texten. Det stör inte så mycket, va? Okej, okay, bra. Check it. Kom on, Marcus! Jag vill bara veta hur du ger mig. Jag vill bara fråga om vi lever. Läses det jag kan med. Exakt. Hon hoppade in efter noter och då det kändes som att det inte... Ja, men det är klicket som förstör den. Ja. Mm. Det är ju det. Mm. Det är snudd på att man skulle kunna köra FBPM-läger liksom hela låten. Mm. Mm. Snudd på. Alltså jag tycker groovet sitter ändå ganska bra, men ibland så känns det lite... Snabbt. Lite stressigt. Ja. Både liksom tajthetsmässigt. Ja. Mm. Vi höjde ju upp FBPM. Vad är vi på nu då? 85. 5. Ja. Och ni hade skrivit 84, så vi kan gå tillbaka och testa 84. Vad känner du? Jag tror inte, eller jag tror den här slutdelen kommer att bli... Den känns ju nästan lite seg nu. Så det är tempot vi har nu är en kompromiss av slutet, precis, och början ska låta bra, typ. Mm. Så början låter lite... Du vill att vi ska stressad in i det nya tempot bara mer. Bli varmkörda i det, liksom. Yeah! Vad sa du? Jag lyssnade inte. Ja, vi har bara två hörlurar här. Så är det. Men vi hade vibe. Budgie la vibe.
Nej, ni la viben. Ja, det var grejer alltså. Och Kalle, vad säger du? Du är lyssnad. Ja, men jag tycker det låter skitbra. Nice. Jag vill skicka kompressorn på sånt. Harakats upptäcktsfärd sparkades igång 2016 med visionen av att bidra till en mer genreöverskridande musikscen och lyfta fram det dolda guldet från Järva. Vår klang lämnar alla sinnen berusade av kärlek, kraft, gemenskap och ett hopp om att förkorta avståndet mellan himlen, jorden och människan. Med texter skrivna ur ett förortsbarns narrativ presenteras nu rätter som doftar organiskt och smakar explosiv fusion av diverse genrer. Musiken från denna dokumentär är en tredjedel av det album som nu äntligen har släppts. För vad är ord när de bara finns i luften? Lyssna, den går så why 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 dicky boy boy. Den går så why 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 why. Det är inget skoj när det kommer till det här boy. Why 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 dicky boy boy. Den går så why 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 why. Det är inget skoj när det kommer till det här boy. Det är ingen skoj när det kommer till det här boy. Vi ändrar moden på hela denna gaddan boy. Det här soundet, det går inte att lära någon. Det är därför de där tänker herregud och kära någon. Mikrofon check it, pennan känns vettig. Den har sprungit längst sträck i skrivhäftet. Vem kan kicka denna flowen som Budgie kan? Ingen man som jag har träffat hittills i alla fall. De här rapparna står och tävlar om vem som är fetast. Medans vi får en gunga som barn på en lekplats. Retas bara lite men innerst inne du vet att Budgie surfar våg som en bananabot. Och den går så why, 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 why. Jag vet inte ens själv vart den kom ifrån. Men det spelar ingen roll för den är nice ändå. Den är så nice att vi gör den igen, igen, ja. Samma, ni är bäst. Och vi ses, och om vi inte ses så bara fett kul. Kärlek.